Håll dig borta från den där kvinnan. Varför? Hon har ingen man och hon jobbar. Har du hört om hon ägarinnan? Är ett udda jobb för en kvinna? Har du hört om hon ägarinnan? Vilket udda jobb för en kvinna? Har du hört något nytt om Vilhelmina? Nej. Tre på natten stetar vi här i disken. Stora glaspannor, bestick, skära gafflar, kniv och tallrik. Halv nio till två, tre på natten betar vi av högen. Av burkar, fat och grytor, koppar, bunkar, redskap. Svetten droppar. Nio till två, tre på natten stetar vi här i disken. Framtid, jag ser ett ljuslott. Tindrande lampor som blinkar mot mig. Nog vore det flott, jag ser en. Från kol och skot till dio sank, ett nytt ansikte ber. Vad är det de ser? Du får din plats här, håller vår. Det finns nog värre som sker. Res dig upp och du trycks ner. I vår Stockholm, allt börjar här. Här ligger vår räddning. Eller vill behålla hela lönen själv. Skulle vår mansvärld då räcka till? Tål att tänkas på, jag undrar det. Jag ser det framför mig, då männen tränger sig med ungar in i våran korridor. In i riksdagen och sedan hem igen. Får aldrig med sig friheten igen. Thank you.